Det är en hopp allihop. Då stannar han där. Jo, jo, vad är det gubbar för? Kolla inte igen, han är. Jag har aldrig sett han har rast någon gång. Det kör den fastande mycket om en gammal 2-tackare. Och 65 år på det du var på bilen. Eller tror jag det är. Det är som säger det, eller? Är det? Jag ser mig så fint från Prana med gammal gubbar. Åka med. Det han lyckas nästan ändå få det att sladda en gång. Ja, men jag tyckte det gick mycket saktare med det spårvalet. Ja, han håller nog på. Han har inte fått i det riktiga grejen. Här blir grant nu här. Mm-hmm.
Det här var det värsta med den. Thank you.
Antingen är stopp, då är det att man missar inbromsningen helt och går rakt fram. Yeah.
Oh.